Wow! Oh my gosh, allesammans! Gör vi om på er och välkommen tillbaka! Wow! Wow! Ray-Ban Spain, kolla vad det är, asså wow! Alltså what the fuck, det var därför de här kostade, hur mycket kostade de? 50 000. Nej, 100 000 betalade vi. 100 000 kostade de här, de gick sönder. I alla fall, vi befinner oss i Ubud på Monkey Forest. Och det bästa med det här stället är att de har pisarer som är korta så att jag inte behöver stå på tå. Nej, stå, det är det bästa. Det bästa med det här stället är att vi kanske, om vi har tur, så ska vi få se apor. Och ni ska följa med, så vi kör rätt in i videon. Välkomna till vloggen förresten, det glömde jag säga, det är jättetidigt på morgonen. Vi har knappt sovit någonting. Hur mår vi, boys? Mår vi bra? Är ni trötta då? Kan ni tänka er att se lite apor då? Norrlänningen kom instamplandes i natten 5 på morgonen. God damn! You had fun, right? That's good. Vi är i alla fall framme på det här stället som sagt. Och så här ser det ut. Det är ganska nice. Det är coolt, eller? Ja. Alltså jag tror inte man får skrika så mycket här. Så det här är egentligen inget ställe för mig eller Daniel för den delen. Abba. There you go. Ej, alltså kolla det här. Va? Tre apor. Amen. Lol. Jaha, det är tre aporna. Åh, oh, det är de här emojisarna. Du vet, den och sen den. Du vet, när man skickar sig på Tinder så här. Eller, jo, på Tinder. Alltså, by the way, om ni vill se mer liksom footage från dagen, eller från dagen på Bali, så kan ni gå in på K-sikterna. Sluta, Daniel. Om ni vill se mer footage så kan ni gå in på Daniels kanal. För se redan, ni redan är där. Så. Oh, vem har vi här borta? Hejsan. Vågar du ta på den? Va? Vågar du ta på den? Nu vågar du ta på den. Jag ber dig ta. Va? Säker du ta på den? Nudda den bara? Ja. Får man göra det? Får man göra det, tror du? Is it my friend? Ah, oh, is it okay to pet them or? No? Ah, oh. Will they bite? Yeah, really? Oh my gosh. Hallå ja. Men gud. Det där är Jonathan. Så snabbare va. Jävlar. Han kommer här. Han var lika snabb som jag. Did you guys see that? He was as quick as I am. Like that was hella quick. My man, there you go. He knows really bad. Det bästa med det här stället är att det inte är inhägnat. Oj, jävlar. Jävlar. Det är inte inhägnat så att de lever liksom i naturen. Så man åker hit och så får man se, alltså gud mannen, kolla på de här träden. Wow. Det var clickbaiten för den här videon, för 2 stycken apor hade sex. Vad ska jag ha för clickbait? Jag har typ samma. Alltså det roliga, vi går runt så här, kolla på det här. Vi bara får med så mycket som möjligt för er alltså. Fan, Daniel lämnar sin ryggsäck i en minut och så kommer han tillbaka så han tog hans flaska alltså. Oh my gosh, den bara biter sönder den. Wow. Jonathan, han har så här förutsut just nu. Den posar. Den fattar ju så här att det är bilder. Alltså fattar hur många bilder som tar på dem varenda dag. Varenda dag. Oh my gosh, kolla på det här. Den hånglar vid trädet. Alltså wow. Det här stället är helt insane. Jag har faktiskt tänkt på en grej. Varenda vlogg och varje gång jag ser utsikten så lägger jag så här, wow, oh my gosh. Men det är för att det är så sjukt coolt. Kolla på det här liksom. Man ser inte det här varje dag. Alltså wow, jag ser nu in the front cam att mina ögon är helt fucked. Och det är för att jag tog solkräm eller så här solspray på ansiktet. Och så sprayade jag så här över hela ansiktet. Så fick jag ögat. Det är fett ont alltså. Jävlar vad han håller i så här. Okej, då är han. Han kommer snor i telefon. Nej, jag tror att det är fine. Om du har... Vänta. Jag tror att det är... Så, så. Kom här. Så. Kom här, nej. Nej, kom här. Här. Kom här. Hjälpen. Där. Kom här. Så. Nu klättrar han på båda er. Så. I saved you. Oh no. Not the pussy magnet glasses. Oh my gosh. Alltså wow, nu har jag en clickbait, mannen. Nu har jag en clickbait. Jag räddade en tjejs liv. Alltså jag räddade hennes liv. Hon var rädd då. Nu ska jag. Oj. Oh shit. Marina will be... No. Det är så när mannen så. Marina, I can't. Det var. Hoppa. Räddar folks liv. Ja, jag räddar folks liv. Kolla så här, jag vann. I'm saving your life. Jag var spass. Спасибо, ты скажи. Oj, aha. Oj. Så, men persliida mig. Oj. Oh nej, han bajsade på mig. Nej. Eller bara en svans. Ja, det var det. Aha. Yes. Gud, jag kände, jag trodde. Nej. Nej, det är inte
Vad är det här då? Jag svär, jag kände... Jag måste bara ställa. Jag kände att det kom någonting. Åh oh, nej. Men du har inget hår. Har jag inte? Nej. Okej, okay, alltså wow, kolla vilken thumbnail. Alltså fy fan, kolla. Jonathan, kan du ta lite bilder? Kolla vad som händer. Va? Han äter all strumpa. Alltså det här är så sjukt mycket som händer. Vart, om inte på min kanal, kan hitta så där. Kolla, ett apa sitter på mig medan de käkar hans strumpa. Kolla, kolla. Oh yeah, there we go. Han bara, det här är tredje gången vi ser honom. Alltså. Såg du hur han kollade ifall hon var våt eller inte? Oh, kolla, hon tar vatten och blöter sig. Jaha, nej, hon drack. What do you think, Norway? Is it cool? Yeah. Va? Vadå? Jaha! Oh, yeah. Oh, vad kul. Jävlar, han skäms inte ens. No, it's fine, it's fine. No, it's not fine. He's just gonna, I mean, look. Come here, here, here. Come here. There you go. I'm saving the shit out of people's life today, I can tell you that. Wow. I'm gonna start working here. Jo, Jonathan! Kolla nu, alla tre har apa på sig. Boys, det här är sjukt alltså. Alltså wow. Han åt på min keps. Oh my god. Can you go a little lower? Or okay, I'm scratching my back. Can you please go lower? Are you talking to the monkey? Yeah. Okay. Fuck. Ah! Nej, det här är ont. Han byter på din ryggsäck. Ska jag kasta min keps om så här bit? Oh, she's offering to eat, you know. No. Hallå, du må ta den väck. Den stelar. Vad sa du? Den stelar. Va? Den tar tingen i dina. Den tar grejer i ryggsäck. Nej. Jo, du må ta. Va? Kolla, den bet här. Va? Oh, jävlar. Mannen, shit, du kan bli infekterad och shit. Alltså, det där är typ inte bra. Jag vet. Va? Var är din keps? Mannen öppnade ryggsäcken halvväg. Jag vet om min hals. All right, and we are moving on. Vi har precis kommit fram till en marknad. Oj, sorry. Jonathan. Så fort någon krockar i någon så gör det så sjukt ont för alla bränns händer sig. Alltså wow. Hallå boys, vi tar lite solkräm här i skuggan. Här är alltså marknaden som ni kan se. Det är fett mycket folk, alla mår fett bra och det är jättemycket grejer som man kan köpa här. Men det mesta av det här är Supreme Spain, man säger. Det var typ på ett sånt här ställe jag köpte mina solglasögon som gick sönder. Mina Ray-Bans. Ray-Bans. Va? Äkta. Ja, vi bara, are they real? Alltså jag visste att de inte var äkta, men jag frågade varför jag ville höra han säga. Ja, vi var det real? Han bara, yeah, of course. Ja, jag frågade så här, de hade Gucci-skor. Jag bara, aha, Gucci-skor. Han bara, yeah, yeah. Jag bara, good, Gucci. Han bara, yeah, very good. Jag bara, how much? Han bara, han la ganska så här billigt ändå. För att vara Gucci liksom. Jag bara, but Gucci is... Gucci is more expensive. Oh, but it's Gucci, Indonesian Gucci. Jag bara, Indonesian Gucci, all right. Hallå, ja. Va? Här har vi en svart jävla dildo. Oh, det här är en kapsylöppnare. Alltså shit vad roligt. Jävla vad stor och svart den är. Jävlar. This is my size. Well, not black, but like I have, I mean, yeah. Which size do you prefer? Do you prefer the bigger or the small? Oh, the long one. Nice. Oh, kolla det här stället alltså. Man bara går här och chillar här. Det finns inte så mycket mat har vi märkt. Vi behöver käk. Vi behöver käka lä... Eller, vi behöver lösa käk till... Hallå ja, bloggen. Hallå ja, Daniels följare. Hallå ja. Vill jag göra en puss? Eller så här. Oj, oj. Kolla, de har en elefant. Oj. Oh, sorry. They have a big black elephant mask. Nice. That's cool. There you go. There you go. Daniel, it's really good on you. It's perfect. You can walk. Yeah. Thank you. Ah. Ah. How much? Or free? Ah. So much money. You want to double the fuck? Huh? How much? Sometimes you this 200. Oh. This small one. Ah, the. This look. Oh, but he likes it bigger. Or is that Supreme? Yeah. Oh. Real Supreme? Yeah. Ah, at least you're honest. That's awesome. Thank you. Or. Ah. Or.
Aha. Ja. Nu går. Alltså ni skulle bara veta hur det luktar här. Det luktar typ som misslyckad hembränd vodka. Exakt så luktar det. Jag vet inte om någon gång har luktat på det. Det har inte ens jag gjort, men jag kan föreställa mig att det luktar exakt så här. Alltså wow allesammans. Nu har vi äntligen kommit fram till ett ställe som alla förmodligen har sett så mycket bilder på. Och jag har också sett för mycket bilder på det här. Och i hela mitt liv, sen första gången jag såg en bild härifrån, så har jag alltid trott att det är gigantiska trappor. Men här har ni det. Det är alltså det är risfält. Kolla på det här. Shit, vad häftigt alltså att se det i verkligheten. Oj, oj, vad stora de är. It's like 5 french fries. Do you have more? All right, då har vi i alla fall fått maten i norrlänningen. Jag kan tänka mig att Daniel han ätit upp innan vi fick den. Alltså, de var inte snabba här kan jag säga. Men vi har fett nice utsikt och vi tänkte lösa en ännu bättre utsikt till er medan vi äter våra veganska burgare. Så 3, 2, 1. Sådär allesammans, då var vi tillbaks på rummet och Jonathan redigerar lite bilder, what is up? Och jag sitter, jag ska inte ljuga, jag sitter och skiter och jag blir fett rädd. Kolla på det här, vi har en liten kompis här uppe alltså. Hallå ja, kan jag tänka mig att det är en ädla. Alltså den ser så mycket mindre ut på kameran, men den är fan ganska stor alltså. Kolla, där chillar den. Fan, jag kan tänka mig inte ha den här medan vi sover. Vi får fan stänga in den. Vi måste fan hämta någon som kan ta ut den. Hur ska man få ut honom liksom? Och det här är inte djurplågeri. Vi vill bara att det är synd om han ska chilla i vårt rum eller på vår toalett och det luktar skit. Alltså det är bättre att han springer ut i det fria. Så what the fuck? Kolla, kolla på det här. Nu vill jag ha en plan. Oj. Vi håller på att göra en plan, vi ska få ut ödlan. Nej. Kolla, jag har gjort en väg. Den kan bara springa ut här. Den är i badrummet. Vet du, de hoppar. Va? Nej. Skojar du med mig? Ja, men du måste hjälpa mig. Det här är kul. Mannen, vi måste få ut den. Det här med putten, det jag tror på dig. Ja, men hjälp mig. Nej, det här kommer gå bra. Men kan du hjälpa mig? Nej, man. Den chillar den uppe på taket. Jag kommer ha stativet. Och den enda vägen för den ut, det är genom dörren. Så jag har byggt en railway här. Så att Daniel kör. Jävlar. Alltså vet du varför vi gör det då? Vet du varför vi gör det? Vänta, du måste ställa dig där borta. Jävlar, snabba där. Du måste ställa dig där borta och sen jag ut det litet liksom. Kolla, jävlar. Jävlar vad snabba den här. Alltså, wow. Jävlar, den andra på andra sidan. Nej. Så, jag vet inte. Va? Ja, nu kommer jag att springa dig. Ah, wow. Vi löste det. Wow, det är fan vad nice, jag gjorde allt det här i onödan. Det är inte kommit tillbaks hit. All right allesammans, det är dag 2 nu, jag hann inte avsluta vloggen igår. Men tack så jättemycket för att ni kollade, jag kommer börja dagens vlogg nu. Så ses vi garanterat snart, eller för er blir nästa dag men för mig blir det snart. Så följ oss på Instagram, @kostikharry, @danielin, @nurlänningen. Så ses vi, och do not forget to stay patient and stay positive. Och vi tipsar.